Tjena, tjena! Allora. Hey, Jävel! Ja, kör! Pist! Ryggen! Jävel!
Kom igen!
я виконавіть пер. Come on, come on, come on, come on!
Yeah.
Ja, ja, ja. Yes. Ja. Ja, ja, ja.
Ja, absolut. Det tycker jag också. Det börjar mycket bättre. Fokus första fem nu direkt!
Kör! Nu då! Thank you.
ner er nu. Jobbe. Stack. Joel. Ja,
vad är betygen du var? Ja, ja, kom igen grabbar! Ja, kör vi, kör vi! Vänta! Kom igen, Tommy! Tommy! Вот, вот, вот. Так.